Hoppas allt är bra. Ja, allt är kanonfint med mig. Det är bara att jag inte riktigt har koll på... Jag har lite vägar att gå på. Här tog det stopp åt det hållet. Sen har vi vänster för att komma till den här lilla... Lilla, stora killen som stod där. Ska vi kolla... Vi går rakt på här istället då. Nej då. Okej. Det känns som att Guide of Antanas. This drink can make Antanas hidden sign visible for his followers. På något sätt så kommer vi få ner den där bron. Eller så kommer vi gå upp för den trappan på något sätt. Då kollar vi höger innan vi går in till den här stora grisen som stod där inne. Och jag vill ju ha mitt... svärd istället. Det är nu satan mycket bättre än... Det här hoppa i det här spelet är fan livsfarligt. Åh! Ja, då har vi en väg att gå. Mm-hmm. To the boss we go. Känns lite för långt att hoppa där i alla fall. Okej, jag bara kollar runt. En väg ner, ja. Du, han är inte snäll. Han ser inte snäll ut. Stod det liv också? Okej. Okay. Vart kommer vi nu? Aha, kolla! Okej. Okay. Den, vi har låst upp en shortcut, kort och gott. Då vet vi det. Men hur kommer vi till... Vi drog en spak som borde ha aktiverat någonting. Vi fick ju se någonting, men jag uppfattade inte riktigt vad som hände där. Låter som att det var något mer här till höger. Eller? Bondbråda. Visst att jag kan hoppa långt, men inte så långt. Aldrig i... Nej. Det där känns ju också creepy. Perfekt! Ja! Jag tror vi börjar närma oss slutet lite grann ändå. På något sätt, det känns som det. Det jobbiga är att jag måste byta vapen för att kunna ta hand om de här. De här.
Det är det som jag känner är lite synd. Där nere var vi, sprang vi runt kistan, droppade vi ner. Nej då, skulle slängt upp. Vi har liksom the second best vapnet här och det är för jävla. Nu kommer han döda mig. Det var inte det jag skulle säga, men nu kommer jag spruta ut en eldinferno som jag kommer dö utav. Ja, vadå? Men nu är jag... Jaha, vi kom... Okej. Okay. Sealed route. Ajda, ajda! Easy! Byter vi till rätt vapen för att kunna hantera den här lilla smurfen här. Så är det mycket lättare när man har typ rätt förutsättningar till att göra saker. You have lost! Ah, han är inte undan. Den där var vi stängd från andra sidan, eller låste vi upp den nu? Ja, vi gör... Blocked from the other side. Okej, okay, då har vi löst... Inte löst, vi har inte löst någonting, men... Vi har dubbelkollat att det där inte var någonting som jag kunde göra någonting åt, i alla fall. Och då får vi kolla bro. Vem var det som kom? Om den här bron har hänt någonting med. Wow. Nej. Jag drog ingen spak. Inget hände. Men vad i... Hela fridens namn ska jag någonstans. För här kom jag ju ifrån och här var ju ingen... Här är bara liv. Och då kom... vi får väl gå ut och prata med henne då. Jag tror... Nej. Nej, jag vet faktiskt inte. Oj. Hon är... För här känns det som att vi... Find a way to get to... Okej. Okay. Det känns fel att gå tillbaka. Det känns superfel att gå åt det hållet. Eftersom här var vi drog en spak. Och det borde vara här vi ska vara för att hitta en väg till Annihilator.
Åh, mer damage. Nu ska vi se, vi fick ju plockade upp ett vapen här nere. En vanlig axe. Inte fate. Det var inte reminder heller. Tror jag. Var det reminder? Det var en vanlig axe i alla fall. Ah, 31! Jag trodde det var 30, okej. Fel av mig. Ja, ah, det var det nog den vi plockade upp. Jag ville bara se vilken damage den fick, en vanlig axe. Synd att jag behöver byta vapen för att kunna hantera the ghost här. Det är lite tradigt. Nu! Yes! Ja. Ja, jag fick inte den ens. Ta och plocka upp den här lilla run. Det känns ju som att jag ska över här. Ska vi pröva? Vi kommer inte kunna hoppa, det är alldeles för långt. Men det... Oj, men det känns som att... För här var ju bara en shortcut. Det var ju värt ett försök. Säger vi. Men då måste vi tillbaka alltså. Vi måste backtracka. Det känns lite ologiskt om jag får säga min mening. Ska vi se. Kan lika gärna använda en sån där ghost som vi får tillbaka. Vi har ju 4 kvar. Okej, vi... Nu går vi tillbaka. Får vi backtracka kort och gott? För att jag vet inte alls vart jag ska någonstans. Shit. Och så får vi byta vapen till den här, till Stain, eftersom det är massa jävla... Från door block from the other side. Ah! Men, oh. Nu är det död. Där. Så. Ah, just det! Han slänger upp sin jävla blåa sköld och energy som även
Få damage på mig. Okej. Smurfar, smurfar i hallonbyn! Soppa! Åh, jag trodde jag dog! Där dog jag. Jag trodde jag dog. Nu börjar jag spela dåligt igen, nu måste jag fokusera. Jag måste fokusera! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Nej, ska i andra fällan också. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Chill, chill, chill. Hur kommer vi in där? Vi får inte ens en prompt. Det är det jag blir så irriterad på. Hopp, okej, tack, tack, tack! Wow, vad tog du vägen där? Flawless, ryktare! Nej, det var det. Skulle jag... Jag kanske skulle tagit shortcuten där ändå. Jag tvivlar på mig själv nu, stenhårt vart jag ska någonstans. Vi springer väl upp och kollar bara för sig. Han är kvar där, men vi finns ingenting ute. Nej, då skiter vi det. Springer vi över bron igen då? Fy fan alltså. Nu. Fick jag en prompt igenom väggen för att, vänta, nu måste vi se vart ledaren är någonstans. För att lämna dörren. Ja, okej.
Men alltså, vi, vart? Jag hittar inte ut. Jag hittar inte ut. Jag hittar inte ut. Det leder ingenstans det här. Nej! Ja, oh, här ska jag ju. Det var inte svårt att hitta ens. Nu kör vi. Där rusar vi. Och sen... BAM! Whoop! Nu är vi tillbaka vid the portal. Jag letar efter hon, typ bruden.